Det finns omkring 15 000 kärnvapenmissiler över hela världen och de skulle kunna döda miljontals människor bara på ett ögonblick. Man kan ju fråga sig varför dessa fruktansvärda vapen fortfarande finns, och en minst som frågar sig DDR Beatrice Fien och hennes kampanj ICAN, som i förra året fick Nobels fredspris just för det outtröttliga arbetet mot kärnvapen. The story of nuclear weapons will have an ending, and it is up to us to decide what that ending will be. Will it be the end of nuclear weapons? Or will it be the end of us? One of these things will happen. The only rational course of action is to cease living under the conditions where our mutual destruction is only one impulsive tantrum away. Och nu har vi Beatrice Fien med oss här i studion. Beatrice, hur kändes det att stå där och ta emot Nobels fredspris? Ja, det var helt fantastiskt. Väldigt överväldigande och en så stor ära att få stå där och ta emot det här priset som betyder så mycket för den här kampanjen. Mm. Men vilka är ICAN och hur jobbar ni? Berätta. Vi är ett gäng ganska vanliga människor som har samlats runt en idé om att vi kan förbjuda kärnvapen och vi kan göra oss av med dem. Vi har över 500 organisationer med över hela världen i över 100 länder som försöker organisera oss så att vi jobbar mer effektivt så att alla går åt samma håll. Mm. Men det här priset då, Nobelpris, fredspriset tillkännagavs förra hösten. Det var ju precis då vi trodde att det skulle bli kärnvapenkrig igen. Trump och Kim Jong-un, de satt och kastade oförskämdheter på varandra. Hur är läget då kontra nu skulle du säga? Det har gått lite drygt ett halvår. Ja, vi har ju sett en viss förbättring. Vi såg ett möte i Singapore där de här hoten om att totalt förgöra varandra har ersatts med handslag och något slags dokument om signerare. Men samtidigt så är vi ju långt ifrån trygga ännu. Det finns fortfarande kärnvapen, men det finns kvar. Den här överenskommelsen mellan USA och Nordkorea var ganska tom på detaljer på hur man faktiskt ska göra för nedrusta. Ja, det var inte så mycket löften egentligen. Nej, och inte så mycket som Nordkorea gick med på som de inte ännu har redan gjort på något sätt. Och faktum är ju att alla kärnvapenstaterna, alla nio som finns, fortsätter att uppgradera och modernisera sina kärnvapenprogram. Och fortsätter att öva och hota med att använda dem. Så hotet är kvar. Även om relationerna mellan åtminstone två av dem har förbättrats någon en liten del. Men det är ett imponerande arbete ni gör, Beatrice. Och jag tänker att det är få som inte ställer sig bakom ert arbete, förstås. Samtidigt så kan man också tänka att det måste vara så tröstlöst ibland när världen bara fortsätter. Men vad är de största utmaningarna för er? Jag tror att de största utmaningarna är, precis som du säger, det här tröstlösheten. Folk tror inte att vi kan göra det här. Och det är det som hindrar oss. Nej, ingen vill ha kärnvapenkrig. Så att de flesta är med på vår idé, men det är hopplöst, det är naivt, det kommer aldrig att hända. Jag tror att vi har liksom tappat en känsla av kontroll, att vi kan styra det här. Många ser kärnvapen som någonting nästan övernaturligt, något magiskt, som en naturkatastrof. Ja, det vore trist om det hände, men vad kan vi göra åt saken? Men det här är vapen som våra regeringar inte har tagit ställning till tydligt förut. Men förbudet mot kärnvapen som antogs förra året i FN är ett sätt att verkligen driva på det här. Att pressa kärnvapenstaterna mer. Och nu jobbar vi med att mobilisera folk över hela världen. Uh-huh. Och de här senaste spänningarna, det här senaste året, har ju verkligen lyft frågan. Och folk kommer ihåg att, oj, vi har glömt bort att göra någonting åt det här problemet. Mm. Men det är ett jätteviktigt beslut från FN förstås. Mm. Och man hoppas ju håller tummarna att det inte blir tandlöst. Mm. Det har ju hänt tidigare. Om vi leker med tanken, Beatrice, om hela världen då skulle ställa sig bakom er och faktiskt aktivt jobba för det, vilken skillnad skulle det göra? Det skulle göra oerhört stor skillnad. Och på vilket sätt? Ja, vi har ju på något sätt låtit några länder ha de här vapen. Vi har haft ett internationellt system som säger att okej, de är inte jättebra, men det är okej att några har det för stabilitet, men andra får inte ha det. Vi ser här för övrigt vilka länder som fortfarande har kärnvapen. Precis, och det har ju skapat en spänning och en känsla av att de kanske inte är så dåliga, trots allt. Det här förbudet behandlar kärnvapen precis som vi behandlar kemiska vapen, biologiska vapen, landminor, klusterbomber. De är oacceptabla och vi nu pressar för att stater ska gå med på det här. Och när alla går med på det här så kommer vi kunna se nedrustning. Det kommer ta lång tid. Det är långa processer att nedmontera de här vapen. Men det kommer göra världen säkrare.
Men det är ju en paradox som du målar upp här. Liksom, ingen av oss vill ha detta. Det finns inte ett land som vill ha kärnvapenkrig. Mm. Men ändå har ju de här länderna, och som du säger, kärnvapen är nästan mer accepterat. Mm. Nästan normaliserat. Ja, ja, det är jättemärkligt. Precis. Och det är en slags 70-årig liksom, hjärntvätt. Att vi bara har accepterat de här. För att det är de största, de mest rikaste länderna som har haft dem. Och det har som skapat en... bara att ja, vi kan inte göra någonting åt saken. Och det här förbudet är lite som en slags revolution. Så som andra stora fighter för rättvisa och jämställdhet har skett. Det är inte de på toppen som har makten som kommer förändra sig först. Utan det är resten av världen som måste ställa sig upp och säga nej, inte längre. Jag tänker om man ska jämföra med andra typer av kamper som du precis nämnde, Beatrice, så tror jag att många känner sig liksom maktlösa. Det är det. Det spelar ingen roll vad lilla jag gör, för det finns ändå någon annan mäktig man ofta som sitter med den röda knappen och pekfingret i så fall där. Hur skulle du säga är det bästa sättet att bete sig här? Vad är dina råd liksom, till vanliga människor som jag och Thomas? Vi måste som inse att det här är också bara människor som sitter där med den här makten. Och makt är ju väldigt flyktigt på något sätt. De som har mycket makt i världen har det också bara för att vi andra tillåter det på ett sätt. Precis som kvinnor som inte kunde få rösta, för exempel. Vi väntar inte på män och tänkte att när de säger okej, då löser vi det. Eller de vita i Sydafrika. Att det var de som skulle driva på att svarta skulle få rättigheter. Utan man får ju som helt enkelt ta makten och kämpa själv. Och varenda land som går med i det här förbudet, till exempel Sverige måste gå med i det här förbudet. Sverige är ju inte med, ska vi säga. Inte ännu. De utreder just nu. Varenda land kommer liksom att attackera legitimiteten av kärnvapen och ta bort den här liksom, maktsymbolen och göra det till ett vapen som ingen vill bli associerad med. Fortsätt driva er kamp, får vi säga också, när vi pratar om detta. Inte bara fredspriset som har uppmärksammat detta, men det är en viktig kamp förstås. Otroligt viktig fråga. Tusen tack, Beatrice. Och du ska sommarprata senare också, ja, i radio. Absolut. Det ser mycket, ja, det ser kul fram emot förstås. Det får vi lyssna på i juli.